Då är det dags att lägga upp våran midsommarpåse så ska ni få se hur den ser ut. Vi börjar med en liten somrig sallad med lite rädisor, vi har lite sparris och vi har lite vårlök. Vi har en dressing på vårlök och sparris och lite citron. Då ska vi montera ihop våra midsommarpåse här med alla våra härliga sillar och den laxtartaren vi gjorde. Vi har en dillbakad kalvrygg från Skövde slakteri som vi serverar med våran egengjorda pressgurka. Vi har en färsbiff med vinäger, glaserade gulbeter. Vi har en grillad citronkräm smaksatt med lite brynt smör. Vi har en matjessill som vi toppar med lite syrad rödlök. Vi använder våran branteviksill. Tar våran urtagårdssill. Vi har ju våran laxtartar såklart. Till detta sen serverar vi dillkokt färskpotatis. Vi har ett spisknäcke, vi har vispat smör och lite hårdostar. Till alla sötsugna så har vi en härlig gräddfilspannacotta. Gjord på gräddfil, det är lite citron, det är sockerlag, lite vanilj och gelatin. Den toppar vi med färska jordgubbar. Sådär. Det var våran midsommarpåse med våran härliga dessert. Vi på Mattias Catering önskar er en riktigt glad midsommar.